be, som i bekänna, belöna, belysa, befria, befästa, bevittna och bevara. I höst så kommer det handla om att be i Gullbrannakyrkan. Vi kommer att ha temagudstjänster, bibelstudier, bönesamlingar såklart. Vi har en bibelläsningsplan utifrån Psaltaren, Bibelns egna bönebok eller sångbok, men som uttrycker olika känslor och tankar som vi kan applicera på våra liv i den tid där vi lever. Och så har vi en bönelista med olika ämnen där vi tillsammans kan be för varandra, för det som är våra gemensamma angelägenheter, för vår bygd, för vår värld och så vidare. Så vem du än är, välkommen till Gullbrannakyrkan. Du kan gå in på vår hemsida och titta för att få en lite bättre bild av vad det är som händer de olika veckorna. Och som sagt, välkommen. Gud välsigne dig.